stannat nära bron. Boende. Jag sa det, varför boende? Ja. Ja,
fan. Boende ö öster. Skjuten så håller vi inte. Där, där. Ja. Ett boende där, där. Boende? Ja. Därför. Östermalm har nog de östra invånarna. Bio? Ja, biologisk diesel, vegetabilisk. Nej, jag trodde att de laddar den bara. Ja, så var det. Här låg rapsolja i diesel. Rapsolja? Rapsolja.
Man får flytta den till nästa bil. Man byter bil. Так. Guld, а? Sa umar gina naik tuloy ko naik lagi